Stämmer att du ska klippa håret om man vinner serien nu här? Stämmer bra. Vi får se långt på det var då. Har ni med saxen då grabbar? Ja! Så vinner vi den här matchen nu, då klipper jag Janne håret. Ja. Perfekt där, bra. Här har vi saxen. Perfekt. Nu jäklar får ni kämpa gubbar. Och inte så stilla bara, det var full fart på grillen hela tiden. Kolla! Fabian, det är Fabians tröja. Ja, jag hittade inte Fabian. Vänta, flaggan! Ja. Låt flaggan vara där. Låt flaggan vara där. Hallå! Åh, stjärtat! Vi ska klippa håret på Janne. Oh!
Ja, det är bra.